Hejsan, jag heter Johan Hammar och jag är biolog, fotograf och filmare. Och sen 2016 så har jag fotograferat, filmat och spelat in ljud i våra fantastiska svenska sötvatten. Och jag har rest från norr till söder och besökt sjöar, älvar, åar, bäckar, våtmarker och glaciärer. Och fotograferat från luften och under ytan, och jag har fotograferat olika arter och miljöer på olika sätt för att ta med just dig på en upptäcktsresa i våra svenska sötvatten. Och nu så visas den här utställningen Sötvatten, en värld av liv på Maritiman i Göteborg under hela 2021.